Jag tror att jag har varit, av oss tre så har jag varit i skolan längst. Och jag har alltid känt att stämningen har varit ganska likadan. Då alla som går på den här skolan är oftast nördar. Olika typer av nördar självklart. Det finns vissa är väldigt intresserade av spel, vissa är intresserade av att typ anime kanske det kan vara. Eller så kan det vara lärarna som är väldigt intresserade och nördiga utav att lära. Och det gör så att det är väldigt så här, kamratskap där alla kan prata med varandra och oftast kan man se någon göra någonting och fråga hej, kan jag få vara med? Och det brukar inte vara något större problem. Jag som även har haft lite så här, du vet, social ångest har haft väldigt enkelt med att kommunicera med personerna på skolan. Vi har också klubbar och sånt. Oh, ja. Så elever anordnar olika sorters klubbar. Vi har Magic the Gathering och Dungeons and Dragons vet jag är de två populära, men vilken är det som helst kan ju ta och fixa det. Och det är inget som vi lärare styr över, utan vi eleverna får låna liksom lokalen, så får de jobba med det efter skolan. Och det är blandade årskurser och blandade klasser och allting sådär. Så det är en ganska fin gemenskap. Ja. Lär känna många olika genom olika aktiviteter som jag inte annars skulle lära känna genom just klubbarna och sådär. Så.